Hej! Idag ska jag prata om den här boken som heter Vargbröder. Och den här boken är en serie som är väldigt lång. Okej, den här boken var 302 sidor. Verkligen inte mycket. Herre Jesus, 302 sidor för en bok. Det finns värre, jag lovar det. Jag tror det kommer, den sista boken är kanske 600 sidor, jag vet inte. Jag kommer svimma om det här faktiskt, 600 sidor. Jag kommer inte kunna läsa den boken. Det kommer ta 500 år för mig att läsa 600 sidor i en bok. Bara för en bok. Men jag ska läsa texterna bakom och sen ska jag prata om den här boken. 12-årig Torak är ensam, sårad, skräckslagen och måste fly. Hans far ligger död bredvid honom, attackerad av en demon i skepnad av en björn. En demon med kraft att förgöra världen. Torak har gett sitt döende far ett löfte. Han ska söka upp landets berg för att få hjälp att besegra demonen. Hans enda följeslagare är en övergiven vargunge och tillsammans ger de sig av på en lång och farofylld vandring i en stor skogen. När det röda ögat står högst upp på himlen måste Torak möta sin fiende. Jag ville bara göra det här. För det var så lång text. Och jag kommer absolut inte läsa det här som står den fantastiska världen om Torak och vargungens kamp mot ondskan gör en succé över hela världen. Jag skulle absolut inte läsa det där. Det finns mer, jag tänker inte läsa det. Men nu ska jag prata om den här boken. Ska jag lägga den ner eller upp? Det är okej. Nere? Okej. Vänta, vi kan kolla på den här bilden. Den här perfekta bilden. Och här uppe står det han som möddes att möta mörkret del 1. Ser jag lik ut som björnen? Nej, jag tror inte. Det där röda ögat är farligt, jag lovar det. Men nu ska jag fortsätta. Som jag gjorde i en annan film. Kan ni snälla räkna och skriva i kommentaren om det ens kommer funka. Det kanske inte funkar. Att hur många gånger jag har sagt nu ska jag fortsätta. Och det hjälps när jag säger nu ska jag fortsätta. Och när jag säger men nu ska det fortsätta. Fattar ni? Det är reglerna. För varenda video. Nej, inte varenda. Bara när jag säger till. Men nu ska jag prata om den här boken. Det börjar med att Torak. Torak är ett konstigt namn. Inte för att jag vill vara en dålig kompis. Men vad? Va? Okej. Torak. Han gör så här tecken mot sin pappa som kommer dö för att sätta ihop hans själar. Han kommer dö från den här björnen som attackerar dem. Jag kommer kalla den dödsbjörnen bara för att jag vill det. Och bara för att jag kan det. Så då Torak. Hans pappa säger att han ska hämta vatten. Så då han ska göra det, men då kommer björnen. Och Toraks pappa säger att han ska springa. Så Torak springer och springer. Så här snabbt springer han. Ser ni boken? Ser ni de här fingrarna nu? Zoom! Han springer som blixten bara för att komma iväg.
Så till slut kommer den iväg och han flåsar så mycket. Och... jag är bra på att göra sådär faktiskt. Det är min hemliga secret. Okej, seriöst, nu ska jag fortsätta. Så då är det så att Torak träffar på den här vargungen. Den här lilla vargungen som var... som, vad stod i texten nu igen? Den här vargungen. Den här vargungen som stod i texten. Så då var det så att den här... på något sätt kunde Torak prata på vargiska. Han kunde på något sätt prata vargiska. Så han pratade med den här vargen. Jättekonstigt! Så, men det var därför han var född i en varglia. Så det var där han lärde sig vargiska. Men han kunde ju inte allting så bra för att han kommer inte ihåg så mycket. Så då han pratade lite, de pratade och de blev inte vänner så där så där snabbt och så där. Nej, de hade bråk. De hade bråk med varandra innan. Som att det var, vill ni veta vad en klan är? Om ni inte vet. Ja, jag visste inte det förut. En klan är en grupp av ett slag. Och han var ju född i vargklanen. För att han var ju född i varglia. Så då var det så att Torak han... Hur ska jag säga? Så till slut blev de vänner. Slut för den här... den här boken var bra. Nej. Det slutar inte allting gott så där enkelt. Så de blir vänner och de ska ju ut på uppdrag nu. Men först hittar han mat och han ska göra ett hus där han kan vara inuti. Inte ett hus så här, men ett litet hus som han kunde i alla fall vara i för natten. Så han sov jättelänge. Och han blev ju skadad av björnen. När han skulle äta så gjorde det jätteont i handen. Så han bara... Han kräktes upp mat. Så då fick den där vargen att äta den där maten. Jag vet inte varför han gjorde det. Och det var inte vargen själv som fick bestämma det. Och det var faktiskt gott på något sätt till den där vargen. Ripp vargen som har ätit mat... av kräks. Och ni vill inte veta vad som hände i slutet, känns det som. Det var jättesorgligt. Jättesorgligt. Och varför studs... Okay. Jag måste sluta ställa frågor mot mig själv, okej? Okay? Okej? Okay? Nu ska jag fortsätta. Så då går de nu ut på uppdrag i så... Jag vet, i någon värld så kommer de går och sen händer ju några grejer med dem som går. Och då Toraks pappa sa att han skulle få följeslagare som skulle visa han vägen till ett berg där han kunde besegra björnen. Så då var det så att... han följde efter vargen för att han trodde att kanske vargen var följeslagaren. Kanske han var, kanske vargen var det eller kanske inte. Så då var det så att Torak följde efter vargen. Jag var för upphetsad för att jag ska gå till skolan imorgon. För att jag har faktiskt... covid-19 för några minuter. Jag hade det några dagar innan. Jag tror jag kommer... om ni har sett den här boken världsrekord i en bok. Jag tror jag kommer hamna i den snart. Världs
snabbaste människa får slut på corona från sin kropp. Dun, dun, dun! 3 dagar. Fredag, lördag och söndag och måndag. 4 dagar. Tisdag, inte tisdag, nej. 5 dagar med tisdag. Så, och nu är det onsdag, så 5 dagar. Och nu är jag slut på corona. Och jag ska till... Nej, jag ska... Inte där ska jag inte lägga in. Jag ska inte lägga in mig med att prata om nya grejer. Jag kan inte göra det. Den här filmen kommer vara för lång. Torak kommer ut... går med den här vargen. Så då ska de äta någonting för att Torak är hungrig, så han vill äta någonting. Så då hittar de en bock och dödar bocken. Tyvärr rippbock 2022 dog bocken. Förra 2022 läste jag den här boken. Så då visste jag att den här bocken dog. Så då är det så att de äter den här bocken. Men då kommer 3 jägare. De här 3 jägarna, jag vet inte vad de heter. Men en av dem var en tjej som kommer fortsätta i den här boken. Poliser mot tjuvar, när de griper tjuvarna, det är som att de griper Torak. Och då drar de han till deras huvudmästare. Så den som bestämmer där. Så då ser han att han ska dö. Så då ser han att det finns faktiskt en regel att han får fightas om han vill för att få leva eller inte. Så då ser de att det är okej för han. Men en enda regel, man får inte fightas med eld. Så då är det så att de fightas, Torak och den där killen. Och den matchen går svår för Torak. Men han har en idé att han kan använda soppan för att komma in i den här killens ögon så att han kan vara med svärdet. Så då gör med kniven men det, så då gör han som tänkte och det funkade. Och den här killen dog inte. Han dog inte. Han överlevde. Så då var det så att de lät han inte gå fri, men han skulle inte bli dödad. Så då var det så att de pratade om, är han lyssnaren? Det är en spådom som de har om att den fightas med luften. Och han använder ju soppan, ångan från soppa. Det är typ som luften. Så då är han lyssnare faktiskt. Men han får inte höra det för han hör inte det för han flyr iväg med sin varg. Så sen gömmer han sig. Han gömmer sig bak. Han gömmer sig i ett ställe, jag vet inte, var med vargen också. Så då är det så att den här tjejen från förut som jag berättade om, hon hittar han men hon tar inte han till det här till deras ställe. Och jag bara gjorde så för att där var typ stället. Men jag vet såklart att det inte är det, för att där är faktiskt en vägg. Som tur, hoppas det inte var så som jag menade. Tänk om nu någon är inne i huset och gör det här tentet. Okej, jag slutar. Okej?
Blir ni störda när jag gör så här, eller? Okej då. Jag blir också störd. Så då är det så att så nu är de tre. Torak, vargen och den här och Ren, nu heter hon. Hon heter Ren. Hon tänker inte säga vart hon, de är osams lite nu i början, men sen blev de vänner. Så de fortsätter att gå mot bergen och med deras kära följeslagare. Så då är det så att den här vargen, men innan det, innan han flyr, jag vet inte, ja, nu vet jag vad jag ska berätta. Så då är det så att de fortsätter och då har de två vägar att välja. Vargen visar vägen åt det hållet. Men Ren vill inte gå den vägen för att det finns någonting där som hon inte gillar. Hon vill gå den vägen. Men Torak går den vägen för att det är ju den vägen han vill. Den vägen, hur ska jag säga, den vägen vargen vill gå. Har jag berättat om Nanuaken? Okej. Okay. Det finns tre delar av Nanuaken. Han hittar första i en flod. Han hittar den andra i en stenmun. Och han hittar den tredje när de är i isvälven. Så först är de i en flod och han håller på att drunkna och han hör några ljud. Några ljud från några konstiga människor som han inte vet vilka det är. Och den andra hittar de av att det är en annan människa som säger att vart den är. Så då tar Torak den där den är. Och sen går han ner från under marken för att inte frysa under i stormen. För att det är ju väldigt kallt där. Så då är det så att där hittar han en lykta. Och det är den sista nanoaken. Så nu har han alla delar. Så då fortsätter de ur nanoaken. Nu är jag där typ. För att nu är jag typ där. Så då är det så att Ren försöker hitta Torak, men de ser inte varandra. Men Torak hittar henne till slut. Så då sover de och på morgonen kommer de upp och gräver upp och så fortsätter de. Och då är det så att de kommer till det här till Rens klan igen. Så de kommer till hennes klan igen. Där de ger han mat och grejer. För att han ska ju gå till björnen och döda björnen. Så, och vargen gör så att han hittar vägen. Och då kommer han dit. Då kommer han till det här berget. Så han går upp för det. När han är på toppen så är det en människa som försöker döda han. Och det är den människan som han vann över när han fightades med luften. Så då var det så att nu när han hur kunde han fightas med luften den här gången? Han gjorde inte det. Den här killen med björnen, de dog tillsammans. För att det var ett isras. Så och då var det också tyvärr att våran bästa kompis, vargen, blev dödad. Men det jag tror är att det inte är sant. Jag tror inte att det är sant. Jag tror att, det här är faktiskt bra. Men jag tror att den här vargen kommer tillbaka i nästa bok. Om vargbröder.
Men det var hela den här boken som hette Vargbröder. Den här boken var bra, rolig. Det här boken var bra, rolig, spännande och absolut inte lättläst. Den var svårläst. Bästa karaktär för den här boken är vargen och Torak. Och lite björnen. Och vi ses i nästa avsnitt som är en engelsk bok. Och hej då!